Hur många här har bett tjänar förresten? Öppna hand. Hur många har bett tjänar här? Öppna hand. Du, jag sa att du var lite generad. Det är ingenting man är stolt över. Nej, det är ingenting man är stolt över. Egentligen borde det vara bett tjänar Pride-festivaler i den här staden. Vi är stolta över vår bett. Och det är inte sexigt, det är inte det. Det är inte sexigt. Det är inte sexigt. Det är inte det. Det är inte sexigt. Jag måste fråga damen. Är damen gift? Nej, precis. Hur skulle du kunna bli det? Din gamla bettskena. Ärligt, det är ju inte sex. Men förstår ni när Mark kom på kvällen och tänkte att du skulle bli lite så, oh, rajtan, tajtan. Och man förstår att han har tänkt sig, för han har tvättat ögonbrynen. Och ni är söta, men ni är långsamma. Och han kommer fram. Mark kommer fram till mig och säger, jo, nej. Jo. Och jag bara, awea! Det är inte sexigt. Det är inte, och finlandssvenska är fan inte sexigt. Finlandssvenska, fan, men ingenting låter ju sexigt. Allt låter ju bara gulligt. När förstår ni bara ska bli liksom, börja snusk, lite dört att åka mig. Och Mark, Mark kommer fram och säger, Jonas, ta mig i brasan. Men herregud, det låter ju som ska grilla korv. Vilket vi i och för sig ska. Men förstår ni hur jag har det? Jag har sex med hela Sveriges lilla mumintroll. Vad gör ni mig till? En jävla filifjonka!